Har vi signal? Jag har signal, du har signal. Signal, signal, signal. Hej och välkomna! Hej och välkomna! Till dagens video. Men vi måste ha ett roligare intro. Det var ju någon som föreslog att vi skulle båda avsluta med ha det! Nej, jag känner att det får vara kvar på din kanal. Ja, stel. Men så här är det. Att jag och Anna ska göra en ny sminkvideo! Ja! Det är Christians favoriter. Vi har gjort, ja det här blir vår femte video. Ja, jag räknar. Ja, det blir, okay. Och vi har gjort, varav två är smink. Varför? Nej, det här blir det andra. Ja. Mm. Det är faktiskt enligt statistik på är det faktiskt mest tjejer som tittar på våra klipp. Så att, det är så. Det är typ 70% tjejer. Eller 62 kanske. Tack tjejer! Men då är jag precis. Vadå, det är för dig också. I alla fall, Anna, ska du berätta vad du har tänkt göra? Jag måste raka mig för annars så... Vi ser mjuk och god nu. Nu är jag jättemjuk och god. Mm. Nu tycker jag om det. I alla fall, vi ska inte dra ut på det här längre. Vi ska göra någonting jättekul. Anna ska sminka mig som en tjej. Du ska... Inte som en tjej, jag ska bara sminka dig. Ja, men du ska sminka mig så bra du kan. Ja. Och i slutet så ska vi klippa in en bild med min mamma. Så ska ni få se hur sjukt lik jag är min mamma när jag har smink på mig. Alltså det är hemskt. Jag tror det kan bli väldigt alltså, kul. Det kan faktiskt bli ganska kul. Ska vi prata om någonting roligt medan du gör det? Vi kan ta bort dina mörka ringar här. Men... Ja, men alla mörka... Eller, det här gjorde ju inte jag på dig när jag började. Du sket i concealer. Yep. Fuck concealer så. Jag körde foundation direkt, babe. Ja, det gjorde du, babe. Varför gjorde jag det? För att du trodde att det var rätt. Men gör du concealer nu och sen foundation? Ja. Det kommer sen kännas konstigt att pussa dig. Varför? Jag tror inte det kommer kännas som att det, alltså, det ser inte ut som du. Redan nu ser du så här konstig ut. Det är som spöke. Ah, vad gör du? Skulle du göra sådär verkligen? Ja. Men du kan inte blunda. Upp, kolla uppåt. Som att du behövde ha mun. Du kan stänga munnen. Men du, gör du verkligen rätt? Går det här rätt till men verkligen? Ja, babe. Tror inte du att jag kan det här? Men du är så men sluta! Men Christian! Ja, men Anna! Vill du ha rynkor? Men vill du ha en blåmärke på babe? Eller jag men det här är skum. Du snyter till mig på snytan. Ska vi göra en... paste? Vad heter det? Vadå? En paste. Vad är en paste? När man sätter fast sminket. Va? Det du gjorde igår. Baking! En baking! Nej älskling, paste, vad fan är paste? Jag vet inte. Nej, inte heller. Men titta upp och du gråter, varför gråter du? Nej, för att du typ slår mig, därför kanske. Shit. Jag duttar in, vänta, nej. Jag blir klia på näsan, babe. Vänta, kan du slappna av i ansiktet? Nej, slappna av. Är det här foundation? Ja, det här är foundation. Babe, varför använder inte jag någon pensel när jag gjorde fan? Du sa inte. Du sa ingenting. Alltså, du sa inte ens något om det. Jag satt och smörjde in dig med foundation. Du bara, alltså. Jag vet. Man kan ha händer, men jag vet bättre. Mm. Än att ha händer. Man får bort här. Alltid bara, titta på. I'm not looking for somebody with some superhuman gift. Är jag fin? Du börjar bli fin. Oj, oj, oj. Vem blir du en pussel? Aha. I'm not looking for somebody with some superhuman gift. Vad är det där för någon nu då? Du är det för att det ska bli baking. Nej, jag kommer inte göra bacon på det. Nej, det är för att man, det enda skillnaden på baking och vanlig är att man väntar på pudret som ska lägga sig. Ja. Ja, jag visste det. Du, Kalle har lärt dig. Ja, Kalle har lärt mig. Bra böjd. Vet du vad? På tal om sminka sig. Jag har hittat så här foundation och grejer i en av dina lådor. Ja, men foundation har jag, hade jag på gig förut, jag och Kalle. Okay. Men det var bara för att täcka över finna. Mm, så. Har du rört den foundation? Nej. För den är min. Jag har inte rört.
Din jävla foundation. Men... det hjälpte dig. Och nu gråter du, babe. Jo, men det var du Peter jag inte håller på. Det här är ju skönt. Nej, men sluta. Det är inte skönt. Det är jätteskönt. Det trycks ju in i ögat och ögonlocket. Men ja, slappna av. Men hur ska jag slappna av när jag har en pensel i ögat? Men kommer människor tro att jag inte kan sminka? Bara för att du förstör min smink. Du är jätteduktig på att sminka. Du är bäst på. Ja, kommer du göra en sån där? Kommer du göra en, vad heter det? En vinge? Eyeliner. Ja. Alltså, vi är på att skita i det. Ja. Jag skulle. Ja, du ska sen. Nej, men sluta nu. Kan jag tvätta bort det här enkelt ja. Sen? Ja. Fitta, jag förstör det för du håller på. Vänta, jag ska fixa det här. Håller på att prata. Nej, men... Du börjar likna en Christian där. Jag kände att det där blev inte bra. Nej. Skitsamma, gör det. Nej, men vänta, nu gör vi en pause. Nej, men alltså nej, du... Nej, men nu Christian, okej. Okay, nej, men vänta. Var tyst nu. Nej, men du alltså, nej. Håll i min sändare. Ja. Jag går och börjar fransarna så jävla lätt. Aj! Nej, men du... Men Christian! Men alltså, Anna, du petar mig i ögonen med den jävla stortången. Aj, nu tror jag du fick tag i sig huvud. Ögonlockshud. Alltid titta upp på. Ja. Som var en sin jävla tandläkare. Du stänger igen ögonen hela tiden. Ja. Nu måste jag vara klar. Nu är jag redan stressad. Ja, men babe, sluta. Får man inte bestämma. Nej! Nej, avslappnat. Sluta Christian! Men Christian! Anna! Kan man äta avslappnat. Det här? Kan jag äta det här? Nej. Finns det smink man kan äta? Jag hörde någonting om organiskt smink som man kunde äta. Man kan äta, men kokosolja. Man kan äta kokosolja. Ja, men det är inte smink. Nej, men det är organiskt. Nej, det hade ingen med saken att göra. Men kan du... Nu, snälla. Jävla det här är inte läppstift, det här är ju läpppensel. Nej, Christian. Får jag prata? Nej. Men nej, sluta Christian, tyst nu. Gud vad tråkigt det var att sitta still och vara tyst. Men Christian, sluta nu då. Men jag vet, nu är jag klar nu eller? Ja, nu. Ja, men okej, okay. Kolla, titta här. Tycker ni jag blev fin? Jag tycker du är fin. Fint. Jag känner mig fint. Knäpp en bild. Okej, det var allting från mig och Anna idag. Det blev inte en annorlunda video, men det var för att Anna ville så gärna sminka tillbaka mig för att jag hade sminkat dig. Ja. Så att tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera och gilla. Och gilla och vi ses ute. Hej då. Hej då. Puss. Hej då. Hej då. Hej då.